En match avbruten, en förlust. Då börjar redan korpar kraxa. Vi har ju spelat en match och vi förlorar bort mot Norrköping och det är det fler som kommer att göra. De är bra där hemma, framförallt på det konstgräset. Så det är klart att vi vill vinna alla matcher, men vi har trots allt bara spelat en match. Dessutom med en väldigt, väldigt jobbig vecka bakom er. Det måste man ha med i åtanke. Ja, det är klart att det har inte varit någon lätt vecka. Vi har ju fokuserat på allt annat än fotboll. Sen så tycker jag inte att vi ska skylla på det. För att det är sånt som händer, det är tråkigt och det är tragiskt. Men någonstans så är vi här för att spela fotboll. Men det är klart att förutsättningarna var inte de allra bästa för att åka upp och vinna i Norrköping, som dessutom är en tuff bortamatch. Nu däremot är det en träningsvecka där allt det där jobbiga och tråkiga inte längre kan ta för mycket utrymme. Nu är det full fokus på fotbollen. Ja, men absolut, och det kunde vi göra i slutet av förra veckan också. Även om det såklart var mycket snack om annat än fotboll, så är vi ändå här för att spela fotboll. Och vi har börjat träningsveckan bra, men bra träning idag. Det var väl bara allt utom vädret som var med oss, kändes det som. Så att, som du säger, vi har en tuff match på söndag. Vi har Häcken hemma som också är ett lag som ska vara i toppen. Det kommer bli tufft, men det brukar bli rätt så roliga matcher mot Häcken då de är ett ganska offensivt lag. Häcken hemma i fjol kan sända sköna tankar in i HIFs omklädningsrum. 5-0 blev det då. Ja, men absolut. Alltså, vi vet att Häcken är ett bra lag, men vi har slått dem här på Olympia för. Vi har tappat poäng mot Häcken också, så det är en öppen match. Men hemma på Olympia är vi alltid starka, det vet vi om. Och förra året så var väl kanske 5-0 lite i överkant. Jag för mig att vi ledde med 1-0 ganska länge och det stod och vägde lite och så gjorde vi 2-0 och så rann det på. Men så lätt kommer det inte bli på söndag. Det kommer bli en tuff match, men jag hoppas att vi går segrande. Det gäller att haka på tåget direkt, även om det är inledningen här såklart. Alltså, vi kan inte koncentrera oss på vad andra lag gör. Malmö, de ser väldigt starka ut, de har gjort det väldigt bra. Men vi har som sagt spelat en match, vi har förlorat en match också. Allting kan hända. Det är klart att ska du vara med där uppe så kan du inte släppa iväg lagen för långt. Men hittills har alla slått alla. Elfsborg har förlorat, Häcken har förlorat och Göteborg har förlorat. Så att, det är väl egentligen bara Malmö som har gått fullt av de tippade topplagen. Så det kommer bli tufft, det kommer bli tufft då absolut. Men det är trots allt bara en match spelat.